Stop crying. Stop crying. Det beskrivs som en häxjakt. Expressen kan idag avslöja minst 35 svenska familjer som slagits i spillror efter starkt ifrågasatta anklagelser. The native of Portsmouth has been found not guilty by a jury. Högsta domstolen i Sverige och amerikanska domstolar har dömt ut vetenskapen bakom diagnosen shaken baby syndrome. En pappa som tidigare dömts för att ha misshandlat sin bebis genom att skaka barnet frias nu av högsta domstolen. Domar rivs nu upp. I både Sverige och USA har en lång rad dömda friats efter åratal bakom galler. Tre svenska pappor har gått fria efter högsta domstolens beslut. Ändå fortsätter mardrömmen för en lång rad svenska familjer som anklagats för barnmisshandel. De föräldrar som fått sina barn omhändertagna av svenska myndigheter får inte sina barn tillbaka. De berättar hur ett informellt nätverk av barnläkare bedrivit en häxjakt. Och nu beskrivs jakten på misshandlade föräldrar som en rättsskandal. Du känns som att åka på smäll, på smäll, på smäll i magen hela tiden. Det var bara... Jag hade så mycket ångest. Jag var så rädd och jag var så ledsen. Och sen samtidigt försöka att hålla... Bita ihop framför de andra barnen så att... Men det var ju bara glömma. Det släppte helt. Det gick inte. Danny och Elinor Johansson, som bor i Karlskoga och arbetar som fritidsledare och förskollärare, har kämpat i 4 år för att få tillbaka sin dotter sedan allt började våren 2011. Enligt barnläkarens intyg hade de skakat sin dotter och slagit henne mot ett hårt underlag. Så var det en dag som hon slutade inte skrika och jag gick med henne hela dagen. Jag duschade och jag gick i vagnen och vi åkte bil och vi provade allt, men hon bara skrek och åt ingenting. Så vi ringde till BVC som skickade in oss till barnmottagningen. Och där upptäckte de ju då att hon hade en fraktur på nyckelbenet. Upptäckten ledde fram till att socialtjänsten omhändertog deras dotter enligt LVU, lagen om vård av unga. Elinor minns hur de tänkte de första dagarna. Jag tror inte vi förstod hur allvarligt det faktiskt var. Utan vi tänkte bara att, men hallå, gör någonting då. Hon har ju varit borta i flera dagar. Men tiden gick. De började liksom prata med oss om så här våran uppväxt och vad som kunde ha hänt. Och vi har ju sagt hela tiden, vi vet inte vad som hänt. Någonting måste ju uppenbarligen vara fel. Men sen så kom ju det här intyget från Ottoman. Att det är solklar misshandel. Vi ska alltså då ha tagit tag i henne och klämt, skakat, troligt samband med slag mot hårt underlag. Barnläkaren Gabriel Ottemans intyg har sedan dess präglat deras liv. Kort efteråt, en morgon, knackade det på dörren. Så ringde det på dörren en morgon. Och vi fattade inte så mycket. Jag försökte putta på Danny så han skulle vakna liksom, gå upp och öppna. Och då hör jag när han öppnar att de säger någonting med polisen. Och jag som då har sett alldeles för mycket film uppenbarligen börjar tänka så här, men gud, vad händer? Ska jag ta mig någonstans? Alltså vad... Ja, nej, men så kom det in 2 poliser. Och säger liksom att nu får du klä på dig. Och så får du borsta tänderna så ska vi åka. Och du får inte vara i närheten av Danny. Danny och Elinor spenderar 10 dagar i Örebrohäktet. Men senare, sen ytterligare en läkare granskat bevisen och inte lika säkert bedömt det som misshandel, läggs polisutredningen ner. De går fria. Men dottern får de inte tillbaka. Och sen tänkte man att nu... Så kommer de ju liksom inse att vi måste vara med vårt barn. Det hade ändå gått liksom från mars till oktober. Hon hade fyllt 1. Mm. Och vi ville ju bara ha tillbaka vårt liv. Men så blev det inte. Socialtjänsten har fortsatt gått på barnläkaren Gabriel Ottemans intyg. Trots den kritik som riktats mot vetenskapen bakom. Expressens granskning visar att de är långt ifrån ensamma. I minst 35 fall har familjer slagits i spillror efter domar om barnmisshandel och om händertagna barn efter intyg från en grupp av läkare som nu ifrågasätts. I 12 av fallen har ingen dömts för barnmisshandel. Föräldrarna har frihet från brottsmisstankar. Men barnen har, precis som i fallet med Danny och Elinor, ändå omhändertagits. I flera fall, Expressen har intervjuat 6 fall, har det också konstaterats D-vitaminbrist, som är en riskfaktor för benskörhet och som forskare lyft fram som en alternativ förklaring i många misshandelsfall.
På socialtjänsten i Karlskoga vill man inte kommentera enskilda fall, men säger att barnets skydd står i fokus. Inte heller läkaren bakom många av besluten, Gabriel Otterman, vill kommentera. Hans chef, Christoph Pedroletti, svarar på frågan om man inte är orolig över att oskyldiga kan drabbas av läkarnas intyg och hänvisar då till att det är rätten som tar besluten. I den rättsliga bedömningen så finns det ju naturligtvis alltid en oro. Att man hoppas att rätten gör rätt bedömning så att... att det blir rätt hantering så att säga. Den risken finns ju alltid så att säga, men det måste man ju respektera och lita till rätten att de har sitt jobb att sköta så att säga. Vi kan barnsjukdomarna inom barnläkarsverige och hittar vi inte andra orsaker till det så måste vi kunna förmedla det. Och om andra vill ifrågasätta så går det bra. En tidigare kollega till Gabriel Otterman inom den så kallade Mio-gruppen tycks dock inte lika säker. På ett sätt så påverkar den här debatten oss jättemycket. Alltså för att kunskapsläget, det vi har alltså på något sätt vetat, kan vi inte veta med lika stor 150 sanningshalt liksom, tror vi. Det vet vi inte ännu. Biskopen Lennart Koskinen i regeringens värdegrundsdelegation har engagerat sig i fallen och kallar det för en rättsskandal. Ja, inget mindre än en katastrof för de här familjerna och också de här barnen som blir skilda från sina föräldrar på väldigt oklara grunder. Och särskilt nu när man ju också i domstol har prövat det här och konstaterat att skakvåld inte är ett entydigt begrepp och att det kan finnas andra orsaker, till exempel ända från födelsen och sådär, som ger liknande symptom. Och att då döma personer, liksom frånta föräldrarna barn och barnet rätten till sina föräldrar på så oklara grunder, det borde inte kunna ske i ett rättssamhälle. Nu väntar alla på den rapport från SBU, Statens beredning för medicinsk utvärdering, som väntas bli vägledande och ska lägga fram fakta där de klarlägger vilken vetenskaplig grund som egentligen finns. För Danny och Elinor Johansson blev det inte ens ett möte med den barnläkare, Gabriel Otterman, som vänt upp och ner på deras liv. Han har hela tiden varit 100% säker. Det har aldrig funnits något tvivel hos honom överhuvudtaget. Och det roliga är att han vill inte ens träffa oss. Han har aldrig träffat oss, han har aldrig träffat vår dotter. Och vi vill liksom försöka förklara för honom att hallå, du tänker fel, alltså det är någonting som har hänt här. Gabriel Otterman har valt att inte kommentera. Och det vill jag vara mycket tydlig på, eller övertydlig på, från oss, alltså budskapet. Vi kommer att gå igenom det här, men att det finns inga nya vetenskapliga rön som ger anledning till att ifrågasätta diagnosen abusive head trauma. Okej. Så om ni kommer ihåg någonting från idag, du kan säga att barnläkareföreningen eller barnskyddsteamet tycker så. Okej.